Hjördis og hans Óli Víberg flutti úr Toftun á Skalafjörnum til Tasiilaq í Estergrölandi í 2012 saman við báum sínunum Brynleifur og Kristján. Hjördis Víberg kom úr einu læslustarfi tja posta í Farjum til að vera lægjari fyrir telepost ádælingina í Tasiilaq. Fyrir að lýja ádælingin hætti tryggja frumerskjur Hör under till post. Handan outdalingen är i Tasiilaq. Så start har vi gjort det sägs nu arbet nu att sitta till grönländska frumärsen. Hans Ole Wiberg var havnamästare i Toftum och är inte flottet till Östergrönlands. Hans Ole starvas tja Viking Greenland som är ta stora bygge och entreprenörfirma i Östergrönlandet. Hvorfor er han bedre å se opp? Vi så ikke den stedet så. Du må vente deg. Sjekki! Brynleifur og Kristján genga i skola i Tasiilaq nu av 3 år. Bæði tveir hefa lært Estergrønlengst så mykje vel, at her bæði skilja og tosa Estergrønlengst. Tó verið mest tosa á dansku. Til senaste 2 árene hefur Daniel, som 12 år, eisne búið og verið en pastor af familjinni Víberg. Mamma Daniel døyi fyrir cirka 1 árin sjúgjani. Daniel ein sera fittur og vinnarlýr dronkur, som fallin sera vel inn í familjinni Víberg og Estergrønlandi. Atsinata? Du har nekt for dem nå? Ja. Ok. Ok. Ta en vidkjær Hjördis og hans Óla er det tydeligt at de har størst hjertarum. Omframt av vera playfamilja tja Daniel har de eisen jotta at de har tver æra små dronjer og skiftes play. Hette neka som sosiale myndelagene har spurt deg om. Hei Sigmund. Hei, Sigmund. Siva? Gesine? Lipa. Ja, det skal jo kage. Okay. Holde fodboldspiller. Yes. Yes, du. De andre støvler, de er større, snowboardstøvlerne. Kom med, far. De står oppe på hyllen i gangen. Og skien er i kælderen. Brunnavar? Ja, ja. Stavane, skal du bruke tøy? Ja, ja. Tøy inn i nøkkerommene nettopp i hovedet. Ja, ja. Det en skilift ved fotbollsvødlen. Atle sinner til Hjördis og hans Ola hever årskost til skiliftene. Der hever snowboard og skier. Det to særlig Kristian som hever dem ser vel er ferdig nye til skiliftene etter skoletøy og i weekenden. Brynleifur og Daniel fyrir tsekja nokk som John Jerry tarra altsi að sýta framan fyrir Playstation svo ofta som gjörlut. Hendan daginn við skilliftna röndi allur sem og var það særlig Kristján som kördjó. Hvað sættu að skýja á grönlenskun? Gjörlíku. Og hvis man góð til dag og sætt það svo? Skal vi se det?
Det var du nu att prata om bort. Och så såg jag hon med fyra år, man. En brillauer. Brillauer. Hur stäck här skia? Ja, det är inte så gott. Hur stå? Det är det den här. Ja, var det stått? Ja. Jag sa skina för att finna luft här. Ja. Vad har vi vilja? Ja, det kan gå så. Ja, jag sa att vi kastar så mycket. Hur ofta har du skia här på en halv dag? Ganska allt trus, eller? Och hur ofta kvann det? Allt trus alltid, jag vet inte. Kontra. Ja. Stort. Springare som vi fick och leverera hem av till rassen. Ja, det kan du inte köra bara för en hett. Han smakar jävligt gott, mamma. Bara det där, tycker du sen? Mm. Okej, det var dåligt. Så var det en lättning. Hette det Jakob Batter, men så han trodde nu. Här han är kallesen då, tror jag att. Här är kallesen. Han åter Savalimi och tappet tog ju. Följer och glödsk. Och det stämde 18-4, men kallesen då så vi suttit själva. Och så. Han är alldeles liten. Han är flapsar och cyklar. Han cyklar fort. Men vi kan inte cykla för kättringen. Polo! Polo! Daniel! Daniel! Hej! Chakrin, her. Hygge, chakrin. Chakrin. Ah, du vet du, ja, du vet du. Oj. Äppä. Äppä. Hans. Oj, ett timme. Hej hej. Plenty high. Ja, det måste jag. Det var så plötsligt man passade för på något sätt eller allt det man. Ja. Alltså bara nog. Ja, att till nog väl att om jag ska se under här. Ja, Markus. Så det snart är det tid för jag. Amen.
Som hun har pensene i sko, du har sko, Kjellie. Jo, takk. Kjellie er det riktig godt. Og pass godt på henne. Og huset. Og alt det der i løret. I har styr på alt det, der skal være styr på. Sådan er I jo bare. Det er dejligt. Og hvis det er, jeg bruger for mig, så ved I, hvor I finder mig. De der. Så. Det var godt. Nej, er du blevet derinde fra? Jeg håber, at jeg vil sidde der og sige. Spændt på at færre ferie, Brilhavn. Ja. Det kan jeg. Jeg kan så atle af det. Hvem er dig, Daniel? Du er også en der spændt. Hvad er det, I er mest spændt på? Jeg falder. Kom hjem. Kom hjem til fælde. Okay. Må jeg hjælpe? Nu skal du så dog. Og hun er bare pindtæs og sandt. Vi er bare ikke fisker.